Elena Sadiko, hur känns det nu? Statistiken ser bra ut. Vad säger du? Jo då, det känns bra att vara faktiskt. Bra turnering och det låter skoj. Vinner ni? Ja, det gör vi. Vilken position spelar du? Inomhus. Ja. Spelar där lite överallt. All around. Dina andra lagkamrater är väldigt duktiga. Vad säger du om det då? Nej, de är fantastiska faktiskt. Alltså, de har gjort många mål, många assist och det är tack vare dem vi vinner. Hur många mål har du gjort? Jag vet inte. Inte? Nej. Assist då? Ja, det är några stycken tror jag. Ja, du är duktig. Tack så mycket. Tack.